Hur skapar man en personligare service för 500 000 kunder? Hos fackförbundet Kommunal hanterar 150 agenter över 7000 ärenden varje vecka. Och medlemmarna, de är lyckligt ovetandes om tekniken i kontaktcentret som faktiskt gör det personliga bemötandet möjligt. Välkommen till Kommunals A-kassa. En smart integration mellan ärendesystemet och Trio gör det möjligt för den inringande att i första hand hanteras av samma handläggare om du har ett pågående ärende. Välkommen till Kommunals A-kassa. Du pratar med Madeleine Svensson. Ja, hej. Du, jag ringde in förra veckan och pratade med en tjej angående min ersättning. Ja, men det var mig du pratade med. Jag ser här att du hade en fundering kring deltidsreglerna. Jaha, men vilken tur att jag hamnade hos just dig igen. Men nu, hur var det jag skulle deklarera mitt kassaskort nu? Det som kanske upplevs som tur är egentligen en intelligens i Trio som kollar i ärendesystemet om ett pågående ärende finns kopplat till det personnummer som inringande fått mata in tidigare i samtalet. Systemet kommer att göra allt för att hitta den som hanterar ärendet för att öka chansen att kunden får kontakt med just sin handläggare. Till och med när handläggaren är upptagen. I det fallet så får kunden de här valen. Din handläggare är för närvarande upptagen. Tryck 1 för att kopplas till någon annan som kan hjälpa dig. Eller tryck 2 om du vill att vi ska ringa upp dig. Den största vinsten för medlemmarna är att de får prata med rätt person på en gång. Och det är den personen som har beslutat i ärendet och kan därmed svara på varför man har tagit vissa beslut eller vad som behövs. Man behöver inte komplettera på samma sätt, för att om du äger ärendet själv så är du mer troligtvis noggrann med att skriva rätt saker från början. Man behöver inte slarva sig igenom för att någon annan får hantera det längs vägen, utan jag kommer få ha det från ax till limpa, och då fokuserar man mer på att göra rätt saker längs vägen.